Välkomna alla små och alla stora till Barnens Katedrals adventskalender som vill bidra till att sprida hopp och ljus i en mörk tid. Med lek och allvar, sång och musik är vi tillsammans i adventstid i väntan på att få fira Jesusbarnet, att få fira jul. Häng med och öppna dagens lucka! Nu har ju vi öppnat en lucka med musiklek och rytmik. Och jag förstår att det här inte är jättekul att sitta och vänta på att jag ska prata, så vi bara börjar med en gång. Man hänger med så mycket man vill, och om man inte kan en sån så lär man sig den snabbt. Och så gör vi lite rörelser, och det gör vi där hemma också, för nu blir det lite sång och musik. Nu kör vi! Nu ska vi
ska vi dansa, dansa, dansa. Nu ska vi dansa, dansa, dansa. Nu ska vi dansa tills vi säger stopp. Nu ska vi snurra, snurra, snurra. Nu ska vi snurra, snurra, snurra. Nu ska vi snurra tills vi säger stopp. Med en gåva till Svenska kyrkans internationella arbete. Julinsamlingen som i år heter Bryt en tradition. Tvångsäktenskap och andra övergrepp krossar drömmar för flickor. Det är hög tid att bryta såna här traditioner. Var med i kampen för alla flickors rätt till ett värdigt liv. Swisha din gåva.